ska veta att den här Kone-affären är ju stor, så går den bra, då är du partner i vår. Det här är Klara som kommer att börja jobba här nästa vecka. Och Niklas är den vassaste kniven som vi har i lådan. Jag ringer angående testamentet av Britt Karlsson. Om jag förstår rätt så är det en son. Vi har aldrig träffats, jag har ingen relation till henne. Du vet att du har en bror också, va? Hallå? Pusha, vad fan! Du, jag måste hitta min chef. Alltså, ta det lite lugnt, okej? Okay? Ja, ja. Hela skiten slutar klinifrån. Jag får mig så jävla omgång som jag fattar att hon måste ha trott för dig. Hon hade räknat upp. Det gick lite. Nu blir det åka. Det är min tvillingbror som du har träffat. Du måste tro mig. Den du såg, det var min tvillingbror Hasse. Du är helt sjukt dålig på att ljuga. Jag kunde inte komma på någonting bättre. Jag tror att Lisbeth är otrogen. Jag slår in i fannanskapet. Hej. Hej, trevligt. Jag håller någon uttänkt plan för att förstöra mitt liv. Hasse är här nu!